Så, då är det mål B1752 för 20, tilläggsförhör med Johan Salén, och han har ju avlagt vittnesed i tingsrätten och den gäller alltjämt här i hovrätten. Det berättar jag ju för dig i vårt inledande samtal här på morgonen. Ja, jag överlämnar ordet till då Åsa Hiding, varsågod. Tack. Hej Jonas. Hej. Du hörde av dig till polisen efter förhandlingen i tingsrätten. Berätta, vad föranledde dig att höra av dig till polisen? Efter tingsrättsförhandlingen när jag varit på förhör och så lyssnade jag igenom de vittnen som har varit där, som har slösts ut på YouTube. Och jag tyckte, ja men allting riktigt som jag kände, det var någonting som inte riktigt stämde. Och jag började fundera på vad var det som inte stämmer och sånt här. Och då började jag titta i gamla mejl mellan mig och Hanna. Och då tyckte jag att det här skulle ju polisen kunna ha nytta av i sin fortsatta utredning, om de, som jag uppfattade att det skulle fortsätta. Och därför tog jag kontakt med polisen för att komplettera. Så att de hade det jag trodde ni hade sedan tidigare, i och med att ni haft beslag av mina telefoner med mera. Mm. Du sa att du hade lyssnat på förhör. Har du lyssnat på Hannas förhör från tingsrätten? Mm. Ja. Det har du gjort. Och det var något som inte stämde, sa du. Vad var det du inte tyckte stämde när du kontrollerade dina mejl? Det jag reagerade på i Hannas förhör, det var något som vi har diskuterat även efteråt. Det var byten av mejladresser med mera. Eller med mera, det är mejladressen som är den tydliga. Att det fanns fler konton som han använder under en period, som jag uppfattar i tingsrättsförhandlingen, att det inte framkom tydligt. Nej, för du sa att polisen hade haft min mobil, sa du, och det var riktigt uppfattat. Ja, de har haft två av mina mobiler i beslag. Och vad trodde du att polisen hade tagit del av i din telefon? Messenger-kommunikation, mail-kommunikation, Viber-kommunikation och en del bilder. Mm. Det hade jag väl utgått ifrån. Och de här mailen som du pratar om, vad är det för typ av mail? Mellan vilka är de mailen? De är mellan mig och Hanna. Och vad gjorde du med de här mailen när du fick klart att polisen inte hade dem? Jag tog kontakt med en av dem som har förhört mig. Och fick då en mailadress av henne och sen skickade jag dem till henne. Och därefter så fick jag komma in på förhör. Mm. Du, fanns det någon speciell anledning till att du hade sparat de här mailen? Nej, inte som jag. Jag har sparat ganska mycket mail, tror jag. Men de låg i min mailkorg. Mm. Och du var inne på det själv. Du sa att ni hade bytt kommunikationsvägar, så sa du när vi lyssnade på förhöret från tingsrätten. Minns... Ja. Förlåt, fortsätt. Ja, men vi har kommunicerat på flera sätt. Vanligtvis var det Messenger och telefon. Men vi har även använt Viber och Skype. Och en del mejlande. Och mejl har varit till flera olika adresser. Mm. Vi återkommer till det alldeles strax. Får jag fråga först bara, varför bytte ni kommunikationskanaler? Inledningsvis så ville vi, i och med att vi gjorde det här innan vi var separerade, någon av oss, vi inledde någon form av relation. Och den ville väl inte vi visa för någon annan, att vi var inloggade så pass länge samtidigt. Så därför valde vi att gå över. Och ja, det var husorsaken från början. Och från början, säger du, blev det någon förändring i det sen då? Ja, det har varit en del diskussioner om, ja, men hur mycket kan Stefan läsa? Och jag ställde även en del frågor och rekommenderade han att skaffa, byta password och liknande, för att hon upplevde sig kontrollerad av Stefan, att Stefan kanske läste det vi skrev. Och på vilket sätt läste han det ni skrev? Kan du förklara?
Hur han läste det, det vet inte jag. Jag vet inte ens att han läste det. Det var en uppfattning jag hade. Det jag vet, det är att han har sagt i samtal att, och även i mejl, att han läser hennes mejl. Och att första gången, det var det som kom upp här i mitt tidigare förhör, att det var där Stefan har sagt till Hanna att datorn stod igång och det var ett uppslaget mejl från mig. Mm. Så Hanna har så att säga berättat för dig att Stefan läser hennes mejl, att det är hennes uppfattning. Är det korrekt? Ja, och det har hon ju sagt i mejl här, och det var ett av de mejlen som jag skickade över. Det var nog en väldigt viktig del att jag tog kontakten med er igen. De uppger att Stefan läser hennes mejl minst en gång i timmen. Mm. Diskuterade ni där någonting? Ja, jag tyckte inte att det var något bra att han läser våran kommunikation. Så jag kan mycket väl, vet inte hur det resulterar, men jag kan mycket väl ha rekommenderat henne att skaffa andra mejladresser också, men åtminstone byta password. Mm. Vad tyckte Hanna om att Stefan skulle ha läst hennes mejl en gång i timmen? Ja, hon tyckte det var skitdåligt. Och hon tyckte inte alls om att han där. Nej. Minns du när i tiden vi är när det här bytet av mejladress kommer? Jag tror att i mina mejl så står det exakt datum. Men jag skulle gissa att det är någon gång i februari 2018. Mm. Och vi kanske kan få hjälp att lägga på sidan 39. Det är tilläggsprotokoll 6. Det heter hovrättens aktbilaga 17. Nu du menar hjälp med att lägga på? Så att vi ser. Ja, du menar så. Ja, alltså, från min dator. Ja, det förstår jag vad du menar. Ja, jag tänkte om det var något vi skulle lägga på. Nej, jag har det på skärmen framför mig. Inkopplad. Så. Ser du det, Jonas? Ja. Det här är ett mejl från Hanna Davidsson på en adress systerhax@outlook.com från den 1 februari. Ämnet är skrivet som ny mejl. Och här skriver hon då att hon inte kom in på sin gamla mejladress. Hon har skapat en ny. Men så skriver hon så här: vill fortfarande att vi använder min vanliga mejl när det gäller neutrala ämnen. Vad är din uppfattning att hon menar med det? Jag kan ju göra min tolkning vad det handlar om just nu. Exakt tolkning då, den kommer jag inte ihåg. Men tolkningen nu, det är att neutrala ämnen, det är vilka cacher vi ska ta, geocaching-lister, sådana typer av frågor. Och vad var det ni inte skulle diskutera i mejlen? Känslor. Ja, vad vi har för kontakt utöver geocaching. Och var skulle ni prata om det istället? Ja, den här adressen eller i mess kontakter eller telefon. Okej, så den här adressen, det menar du den nya så att säga som hon hade skapat? Jag kommer inte ihåg vilken som är vilken, men det här som jag tolkar här så är den hon skapade för att ha en adress som inte Stefan känner till. Mm. Sen om det var exakt den där som var den eller om det var annan, det kommer jag inte ihåg. Jag tror att det finns tre mejladresser som hon har använt. Mm. På sidan 59, ett mejl från den 6 april, så ser vi en adress, samma systerhax, men ett gmail.com istället. Känner du igen det som en adress också? Ja. Och där står det också en ny mejladress och det mejlet är från 6 april. Kan det vara riktigt? Ja. Mm. Det där är ju de underlagen jag har skickat till Johanna. Mm. Så, ja. Det stämmer. Då vill jag fråga dig också, Jonas, på sidan 60, ett mejl från den 6 februari. Så står det längst ner, kan du skicka ett mejl till den vanliga adressen om du tycker det är okej? Vill gärna se om S öppnar direkt. Vad är din tolkning av det? Ja, nu är det ju ganska lång tid, men min tolkning är att det hänger ihop med att hon känner sig kontrollerad och vill se att ser Stefan direkt det kommer och går in och kontrollerar. Mm.
Du diskuterade ni om han hade kontroll på några andra kommunikationsvägar? Ja, vi har ju diskuterat all möjlig som hon har upplevt som kontrollerad. Messinger har ju varit en, tror jag vi har haft upp. Messenger, mail, något annat? Ja, det, alltså av tekniska kommunikationsmedel så är det det. Men vi har även diskuterat, eller haft uppe att ja, men kan han tänkas lyssna i deras gemensamma bil? Förklara, vad var det för diskussion ni hade runt det? Hur menar du då? Ja, att det var uppe i frågan, går det att avlyssna? Går det att följa en bil vart man är? Sådana delar. Vet du vem det var som hade den oron? Var det du eller var det Hanna? Ja, den oron har vi nog haft båda två, tror jag. Jag har definitivt haft oro att Stefan följer vad vi gör. Och vad är det som har fått dig att känna det? Ja, det kom ju ursprungligen från det jag och Hanna har diskuterat. Så rent sakligt har jag inga mer än det som har framkommit i våra meddelanden och mejl. Nej. För det finns ett mejl på sidan 56 också, Jonas. Det är skickat den 5 februari. Där nämner hon telefonen och mejl. Letar efter tecken på att han har varit inne i. Men sen står det så här. Tittade historiken och ser att han har varit inne i mejlen igen. Men även att han kollat var min telefon är samt min tidslinje på Google. Ja. Hade ingen aning om tidslinjen, står det sen, och sen den visar alla platser jag har varit på. Känner du igen att det också skulle ha funnits en diskussion runt? Ja, den kom ju upp i samband med det här. Så hade jag inte läst i mejlen så hade jag inte kommit ihåg att det var just den här delen. Nej. Sen står det vidare i samma mejl att han också har varit inne på något som heter X-Privacy. Ja. Vet du vad det är för något? Mina tekniska kompetenser om kommunikationsmedel tror jag inte är rätt ställe att diskutera. Är det någonting som Hanna så att säga hade i sin telefon, vet du det? Ja, det är. Okay. Och varför jag inte vill gå in på min tekniska kompetens, det är för att det är skyddat av offentlig sekretesslagstiftning, 15 kapitlet. På grund av vad, Jonas? Är det ditt arbete? På grund av mitt arbete. Ja. Du, det står vidare i samma mejl. Försök logga in på FB. Ja. Ja, vad är FB för något enligt din tolkning? Facebook. Facebook. Mm. Ja. Känner du igen att det också är någonting som ni har diskuterat? Det kommer jag inte ihåg. Nej. Mer än det som står här i mejlen. Och sen står det slutligen också bytt kod till telefonen sen någon vecka tillbaka. Vad är det för? Vad är det för kod vi pratar då, vet du det? Jag gissar att det någon skärmlås eller någon krypteringskod till hennes telefon. Och vet du varför hon gjorde det? Ja, det hänger ihop med det här, och sen kan det mycket väl vara jag som har uppmanat henne till att byta kod. Du, vad är din uppfattning att Hanna tyckte om den här kontrollen från Stefans sida som hon beskriver? Min uppfattning är att hon tyckte den var jobbig, att den var jättebesvärande. Har du någon uppfattning om den förändras och i så fall hur, eller om den är konstant, så att säga, före och efter hennes och Stefans separation? Jag har inget minne av att det skedde någon förändring precis i samband med separationen. Nej. Har du någon uppfattning om kontrollen fortsatte eller om den avtog? Jag har ingen jättetydlig kontroll på det, men min spontana är att det hade nog fortsatte nog fram mot sommaren i alla fall, att vi hade det uppe. Och även långt senare här när vi
har diskuterat saker och ting, och jag har, men då är det jag som har reagerat på att jag vet inte ens om Stefan läser vad vi skriver nu. Fick du någon bild av, som du har skapat dig själv eller från Hanna, om varför Stefan då ska vara kontrollerande och läsa på det här sättet? En bild av varför? Ja, varför han gör det. Din känsla, din tolkning. Han vill ha kontroll, är min uppfattning, men jag är inte tillräckligt kunnig för att göra den slutligen. Men min uppfattning är att det var för att han vill ha kontroll på vad som händer, vad hon gör. Hur såg han på sin, alltså, relation med Hanna? Hur han såg på en, det vet jag inte. Nej. Men jag menar att jag har fått uppfattning att han vill ha kvar Hanna i sitt liv. Är det både före och efter separationen? Ja. Ja. Du, vet om Hanna någon gång har konfronterat Stefan med att han kontrollerar hennes mejl utifrån det hon har skrivit till dig? Ja, det har hon gjort. Vet du resultatet av det? Jag tror att hon har uttryckt det som att man måste ha svart på vitt för att han ska erkänna det. Mm. Och att det var därför hon gick in och läste och kontrollerade hur ofta han var in och läste mejl och sånt där. Ja, och när du säger svart på vitt, förklara, hur menar du då? Det går inte att, hon har upplevt att det går inte att ha den på någon form av känsla, gå och ställa, kontrollerar du min mail? Utan det har varit, man måste kunna påvisa, så här, du har ju faktiskt varit inne här och här och här och här. Mm. Och det du beskriver nu, Jonas, det finns ett mail på sidan 64 från den 7 februari. Och det handlar precis just om det här, att hon ska ha frågat S. Stefan om han har varit inne i hennes mail och han har svarat nej. Och sen så beskriver hon då att hon har visat foton på att man kan se att han har varit inloggad och att han då ska ha vidgått att han har varit där. Är det en riktig tolkning av mig? Kan du repetera frågan? Jag läste samtidigt sen. Ja, det står så här: igår frågade jag S om han var inne i mina mejl och han svarar nej. Jag säger att jag sett att han var inne på jobbet och han vidhåller att han inte tittat. Säger något i stil med att kontot är nog alltid inloggat. Att han inte aktivt varit inne. Jag säger att jag ser att han loggar in och ut. Att han tittat i olika mappar, men han säger nej. När jag tröttnar visar jag foton på att det är så. Och då säger att han har gjort det. Jag har sett att han försökt logga in på Facebook samt att han sökt efter min telefon och tittat på tidslinjen. Detta nekar han till. Har inga kort på det så orkar inte driva vidare, skriver Hanna. Känner du igen det? Ja, jag känner igen det här, och det här var det jag försökte få förklara med svart på vitt. Ja, det var din fråga. Påstår man någonting så nekar han om man inte kan påvisa. Så här är det. Mm. Är din uppfattning att Hanna litade på Stefan? Min uppfattning är att i mångt och mycket så litar hon inte på Stefan, men hon ville väldigt gärna lita på honom, så att hon litar på honom vid vissa tillfällen. Mm. Men det är min tolkning och min, som bygger på min minnesbild av det vi har kommunicerat. Har du någon minnesbild om du har upplevt att det har förändrats över tid under våren 2018? Jag har nog uppfattat att framförallt typ sommaren 2018 och senare att hon litar mer och mer på vad Stefan säger. Mm. Mer än så att säga. Mer. Det här är ju texten du har framme nu är ju ett tydligt tecken på att hon litar inte på Stefan. Och i samband med separationen så var det nog mycket så att det var nog botten på förtroende där och då. Och när du säger att sommaren 2018, vi säger tiden efter mordet på Lena, var det rätt uppfattat att du då uppfattar att hon litar mer på Stefan igen? Ja. Mm.
Du, vet du om Hanna hade några misstankar om att Stefan och Lena hade fortsatt sin relation även efter deras separation? Alltså Hanna och Stefans separation? Ja, det, jag uppfattar att de misstänkte. Visste hon vidden av hur mycket de sågs? Alltså hur ofta? Nej, det tror jag inte. Eller jag är rätt säker på att hon inte visste hur mycket. Men att vi har ju haft uppe det diskussioner och jag har sagt att ja, ni har ju valt att gå olika vägar. Så Stefan måste ju få välja sitt liv. Mm. Så jag har försökt att få släpp funderingarna. Mm. Och hur var resultatet av det? Har du någon bild av det idag? Om hon släppte det, var det där som var frågan? Precis. Utifrån? Nej, jag tror inte. Nej, jag har uppfattningen att hon släppte det inte. Nej. Du, det finns ytterligare ett mejl, Jonas, jag vill ställa en fråga om. Det finns på sidan 46. Det är du som skriver i den här. Det är från 14 februari, det är skickat från dig till Hanna. Där skriver du, låt honom inte vinna den mentala kampen i för angående att läsa mejl och svara på dina frågor. Vad är den mentala kampen för något? Det hänger ihop med det att jag tycker att jag har ju uttryckt det även i tingsrättsvittnesmålet att jag uppfattat att Hanna har varit psykiskt misshandlad av Stefan och att hon här har tagit tag i saker och ting och inte ger sig med, utan håller fast vid det hon faktiskt vet i form av inloggningar i mejl med mera. Okej. Du, ett par frågor till egentligen bara. Du beskrev Stefan som pushig i ditt tidigare förhör i relationen mellan dig och Hanna, att han pushade på, det var så jag uppfattade det. Kan du sätta det i relation till det som vi kan se i de här mejlen om kontroll? Förstår du min fråga? Jag ska försöka svara på frågan. Om det har med kontrollen att göra. Det har funnits tankar att det här är hans sätt att testa. Ja, men finns det någonting? Jag tror att även det har varit någon gång. Tror, jag kan inte koppla i tid och rum, men att de skulle iväg någonstans och de föreslog att de skulle åka via mig för att göra någonting, för att de skulle komma dit båda två. Jag har väl uppfattat att det har att göra med att han vill ha kontroll till viss del, men om pushigheten har med det att göra, vet jag. Nej. Jag funderade på så att säga uppriktigheten i pushigheten. Om den finns eller om den är ett led i en kontroll. Jag har då svårt att göra bedömningen vad det var. Men vi diskuterade när vi skulle åka iväg någonstans. Och då hade vi bokat varsitt rum. Men Stefan tyckte att ja, det är klart att ni kan bo ihop och sånt där. Och det var väl där den pushigheten kom ifrån. Mm. Men om det har att göra med hans kontroll att göra, det vet jag inte. Nej. Jag har diskuterat varför, hur kommer det sig att han vill det här? Och jag har väl egentligen aldrig landat i varför det har varit. Nej, vad tror du då? Jag har haft så många teorier om det så jag vet inte vad jag tror. Nej. Så jag har faktiskt ingen vad jag tror tydligast på. Nej, du har beskrivit det här i förhöret i somras till polisen. Det är därför jag ställer lite frågor om det. Det finns en uppgift på sidan 37 i hovrättens aktbilaga 17. Tredje stycket nerifrån, där du beskriver att han vill framhäva sig som stöttande. Känner du igen det? Ja. Kan du förklara vad du menade med det då?
Jag har uppfattat att Stefan vill inte bara upplevas som någon som bromsar bort Hanna som min kontakt, utan snarare vara den stöttande i hennes liv där och då. Jonas, är det något mer? Nu har ju, de här mejlen har vi gått igenom så att säga sakframställningsvis tidigare. Jag har ju bara gjort ett urval av dem nu under det här förhöret. Men är det något mer som du själv vill kommentera avseende de här mejlen som du känner att det är viktigt att det kommer fram enligt din uppfattning? Nej, jag tror att ni har belyst det som jag ville. Mm. När jag tog kontakt med polisen, jag trodde ju inte att det skulle leda, att det var i den nivån så att det skulle bli ett förhör här och nu, utan för att ni skulle ha någonting att, ja men, vad finns det? Din och Hannas relation har vi hört om tidigare. För jag frågar dig bara, var du hemma och även hos Hanna under våren 2018, eller sågs ni på andra platser bara? Hemma i hennes lägenhet som hon, på bostaden som hon skaffade efter separationen, ja, där har varit. Ja, har du övernattat där också? Ja. Du, eftersom du nu har hört av dig till polisen igen så känns det naturligt att avsluta med att fråga, hur ser din och Hannas relation ut idag? Har ni något otalt med varandra? Vi har ingen kontakt med varandra här och nu. Ingen kontakt, nej. Och när upphör, när upphörde den? Efter att jag har varit hos polisen. I somras? Ja. Så vi har inte haft någon kontakt sedan i somras. Det har funnits någon grattishälsning på Facebook, typ. Men vi har liksom inte diskuterat någonting. Och på vems initiativ? Är det ett gemensamt beslut eller ligger det hos någon av er? Först så backade jag väl undan lite, och sen när vi började ha lite mer kontakt igen via meddelande och telefon, så då backade hon undan igen efter det här, att jag tog kontakt med polisen. Tack, då stannar jag där. Tack så mycket. Då ska vi se här, Jonas. Ja, den här bilden kanske jag kan ta bort. Det går bra. Ja, se där. Så där. Då ska vi se, Jonas, här om det är några ytterligare som vill ställa frågor till dig. Vi börjar med Ester Sandvort. Inga frågor från Ester Sandvort. Då ska vi se om försvaret har... Vi har inga frågor. Inga frågor? Nej. Nej. Då var förhöret slut med dig där, Jonas Salén. Ja, vi har inga frågor, va? Nej. Då var förhöret slut där.